23:43 förmatet 2b matet 2b se vux om matet 2a 24:43 om matet 2c 23:42. Om ett företag säljer X-maskiner till ett pris av 30 minus 0,4x miljoner kronor, det är pris, blir intäkten i av x miljoner kronor, där i av x är lika med x-maskiner multiplicerar med priset 30 minus 0,4x miljoner, för x är mellan 0 till och med, mellan 0 och 60. Nej, från och med 0 till och med 60, kanske rättare sagt där. Kostnaden k av x miljoner kronor för att producera x-maskiner eller antal maskiner är k av x är lika med 10x plus 160 miljoner, pratar vi om här. Och det är också att x är från och med 0 till och med 60. Vinsten är, som jag har berättat innan i en av mina genomgångar här, v av x är lika med intäkterna i av x minus kostnaderna k av x. Skriv och förenkla vinstfunktionen. Så ska vi skriva funktionen då. V av x. Ska vi skriva här. Ska vi ta a först. Så har vi v av x är lika med intäkterna först. Så har vi 30, x multiplicerar med 30 är lika med 30x. Den här och den där. Och sen har vi x multiplicerar med negativ 0,4x. Så har vi negativ 0,4x upphöjt till 2. Och sedan kostnaderna minus kostnaderna i parentes har vi 10x plus 160. Förenklar vi det så har vi negativ 0,4x upphöjt till 2. Man kan göra det sista, men jag gör den först. Sen 30 minus 10x plus 30x minus 10x. Den här blir negativ. Och sen negativ 160. Förenkla ännu mer så har vi negativ 0,4x upphöjt till 2 plus 30, nej, 20 blir det ändå. Förenkla. 20x minus 160. Och det här är det förenklad vinst nu då. Vilka x-värden ger en positiv vinst? Alltså den här skulle ge större än 0. Så ska vi väl titta. Så har vi negativ 0,4x upphöjt till 2 plus 20x minus 160 är större än 0. Positiv. Okej. Då har vi dividerat med 0, negativ 0,4. Allihopa så har vi x upphöjt till 2 minus 200 dividerat med 4 är det 50. X, hoppas jag, 160 dividerat med, multiplicerat, dividerat med 4, ja, det är 400. Alltså 16 dividerat med 4 är 4, men det blir 1600 då. Sen plus 40, 400 menade jag, är större än 0. Nej, det var lite konstigt med det där. Då. Om det är lika med 0, det betyder att mellan dessa två x som vi kommer att få, det är det större än 0. Därför att den här har vi, sådär, därför att vi har negativ x-värde, x upphöjt till 2-värde. Så om vi tittar på pk-formeln då, vi fortsätter med det. X är lika med negativ, sen negativ 50, dividerat med 2, plus minus roten ur. Vi har negativ 50 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 400. Så har vi 25 plus minus roten ur.
vad blir det? 25 gånger 25, då blir det 625 minus 400. Så har vi 225. Och 225, roten ur 225 är 15, så 25 plus minus 15. Så har vi x är 25 plus 15. X av 1 som vi får är 25 minus plus 15 är det 40. Och x av 2 har vi 25 minus. Det är 10. Eller? Ja, 10. Och jag skulle visa till er vad det innebär. Så jag skulle visa min räknare där. Så ser ni. Det har jag skrivit där. Den funktionen då som vi hade. Och jag skulle draw. Så ser ni där. Den här punkten. Och den här punkten är 10 och 40. Alltså där är 10, där är 40 stycken maskiner då. Så om man tittar på gesel, root då, så har ni 10 där. Och ni har 40 där. Det betyder att om mellan 10 och 40, det måste vara mer än 0 enligt grafen då. Så har vi. För att svara på den frågan då för B, det måste vara mellan 10 och 40. Inte lika med, inte från och med, inte och till och med, inte sånt. Därför att om det är 10, det är 0, det finns ingen positiv vinst. Det är plus minus 0. Och det här också. Så det måste vara mellan dessa. Beräkna den största vinsten. Symmetrilinjen är 25. Så det är lätt att beskriva. Största vinsten är. Kanske jag kan använda någon annan penna så att ni ser. Största vinsten är. Är när det är i 25. Ska ta bort där. Det ska vara när det är 25. Förlåt för det. Så har vi negativ 0,4 multiplicerat med 25 i kvadrat plus 20 multiplicerat med 25 minus 160. Och vilken tur att det är två olika färg. Så att ni ser att det är två olika som jag räknar. Och ska vi titta om vår miniräknare kan hjälpa oss. Så. Exit. Så har jag negativ 0,4. Det blir 25 upp till 2. Plus 20. Det blir 25. Minus 160. Det är 90. Jag hoppas att ni ser det. Där. 90 miljoner ska det vara. Så största vinsten är miljoner. Största. Vi skriver. Vinsten. Och vi kan ta fram också vår miniräknare för att visa till er då. Draw. Sen ska vi ta högsta vinsten. Gissel. Och det ska vara max. Ser ni att när det är x är 25, alltså 25 stycken maskiner de kan producera eller sälja, så kan de ha vinst 25. Före och efter, det är inte lika mycket.